blev. Min dotter, kom fort! Jag kommer. Vad har hänt? Mamma Kinga, min dotter, det är inte där. Jag har Lisa, jag ska ha jättemycket pengar för henne, kidnappar Kalle. Kidnappar Kalle? Jag ska rädda din dotter. Tack! Har du sett någon misstänkt? Nej, jag har inte sett någon misstänkt. Ja, vem kan ha skrivit det här brevet? Kidnappa Kalle. Jag måste snacka med personalen. Lämna alla pengarna i ett kuvert ikväll, annars kidnappar Kalle. Ha, ha, ha. Oj, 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 vad smart jag är. Nu måste de ge mig alla pengarna. Ha, ha, ha. Lisa, du gör mig rik. Thank you.
Nu har jag fångat tjuven och hittat Lisa. Åh, Lisa! Det var trädgårdsmästaren som kidnappade henne. Hur kunde du? Jag fick för lite betalt förstås. Ja, nu ska jag iväg på nya äventyr. Titta där! Han är borta.